Charlotte Selbeck, andra seger mot Villa. Hur nöjd är du efter matchen? Nej, men jättenöjd. Vi gör precis det vi ska och äntligen får vi besegra Villa. Det var några säsonger sedan. Ja, det var några säsonger sedan. Och vad skulle du säga som avgör den här matchen? Ja, men vi gör ju en jättebra match i defensiven. Det är där vi vinner den. Och vi blir lite passiva i andra halvlek, men jag tycker ändå att vi står upp fantastiskt bra. Och sen har vi en målvakt som tar allt idag. Så det är väl det mesta. Vad säger du där, en bit i den andra halvlek så gör Villa mål och ni får några utvisningar. Och hur tufft var det där? Ja, det var tufft, men vi, som sagt, så hade vi en sån jäkla bra defensiv. Så vi kände oss absolut hotade, men det var väldigt lugnt och tryggt att ha backlinjen och våra målvakt idag, för de gör det helt fantastiskt. Var det några säsonger med förluster mot Villa? Nu vinner ni, hur skönt är det? Ja, men det är väl kul att se att vårt spel funkar mot även de bästa. Villa har ju varit ledande och nu har det hänt lite grejer i deras trupp. Och det är skönt att vi och alla, hela truppen intakt, så vi kan köra på med vårt spel. Och det lyckades vi med idag. Bella Adamsson, seger mot Villa. Vad säger du om matchen? Otroligt skönt. Skön vinst. Vad är det som avgör? Nej, men jag tycker att vi är tyngre idag. Vi går ut och gör exakt det vi pratade om innan. Nej, men det känns som vi är på gång, så ja, skönt. 6 mål framåt, vad säger du om målen som görs idag? Det är några riktigt fina. Ja, men vi fick ju på några sköna träffar. Och det är ju sånt som är avgörande i sådana här matcher. Vi vet hela tiden vad vi ska liksom göra. Och, ja, men idag gjorde vi det, så då rann det med sig. Det var en seriefinal, båda lagen var obesegrade inför. Nu är VSK det enda obesegrade laget. Vad betyder det för er? Viktigt såklart, det är alltid skönt att ligga högst upp. Och Lillis är ju ny inne, jag pratade mycket om det här nya spelet. Hur tycker du att det sitter och vart är ni i processen? Ja, men idag fick vi verkligen prova på det vi har tränat på hela, ja, men även tidigare år liksom. Vi har kämpat otroligt hårt för det här och det är skönt att det rinner med oss idag. Hur glada är ni där inne? Otroligt glada. Lillis Jonsson, det blev seger mot Villa 6-3, vad säger du om den här matchen? Jag tycker det är en bra match, välspelad, två bra lag. Jag tycker att vi gör ju otroligt bra defensivt. Det är lite tufft där i andra, vi sitter med två utvisade, två perioder här och ändå lyckas vi avstyra det med Bella Larsson i kassen som gör en riktigt, riktigt bra match. Och framåt då, det blir en hel del fina mål idag. Ja, men det gör det. Jag tycker ändå vi är rätt lugna och coola idag och kliniska i våra avslut. Så nej, sammantaget så är det bra både framåt och bakåt. Linköping har ju toppat här senaste åren. Du är en ny tränare, ni har jobbat på ett nytt spel. Blir seger idag mot Villa. Hur långt fram är ni? Ja, vi är ju betydligt längre fram än när vi spelar Svenska Cupen i alla fall. Och det känns ju skönt att vi får kvitto på att vi jobbar på bra grejer och liksom jobbar med vår utveckling. Och det är också kul att det ger resultat på matcher. Men jag tycker framförallt att vi är väldigt mentalt starka i en sån här match. Och lite mer publik än vanligt, hur var det? Jag måste tacka alla som var här, tjejerna. Otroligt glada och tacksamma och de som var här och tittade fick ju se en match som var spännande in i det sista och jag tycker det var otroligt häftigt med publiken och spelet och allting, intensiteten i matchen. Tack så jättemycket.